Välkommen till Ertech Sollentuna hörselklinik. Vi sitter på Aniaraplatsen 4 i Sollentuna ihop med Sollentuna Rehab. Hos oss kan du testa din hörsel och få hörapparater utprovade. Vi jobbar också med arbetstekniska hjälpmedel och formgjutna hörselskydd. Vår mottagning är godkänd av Region Stockholm, vilket gör att du omfattas av landstingets förmånsregler. Tveka inte att ta kontakt med oss på Ertech Sollentuna hörselklinik för hjälp för att höra bättre. Du kan snabbt och enkelt boka tid på 020 12 12 26. Välkommen till Ertech Sollentuna hörselklinik.